Idag befinner vi oss precis vid Playa de los Locos och ska gå och kika på en jättefin renoverad lägenhet som ligger precis här uppe. Vi har nu kommit upp till andra våning och kommer in i hallen. Här har vi en garderob. Vi har badrummet och sovrummet. Från hallen kommer vi vidare in i matplats, kök och vardagsrum som ligger i öppen anslutning. Och härifrån tar vi oss också ut på balkongen med havsglimt. Söker du en lägenhet mitt i centrala Torrevieja med närhet till havet så är det här verkligen någonting för dig. Kontakta mig för mer information hos Skandiamäklarna. Välkommen hem!